vi hade gäster. Jag har inte sett det. Det kan hända även i naturen. Det är kallt. Det är förbi går när vi fastnar inte. Det är byggt, nu ser jag det. Det är byggt. Det är gott att se ungdomen ta över rollen. Ja, precis. Jag har en äkta. Det är båda kändisar. Ja, det är inte så känt. Hur går detta till dig? Jag tror vi kommer fram till slut. Så blir det nog ett tal. Ja, och fint väder blir det. Och solen lyser över arbetare. Och många fina idéer. Ja, i alla fall några. Hoppas vi. Ja, absolut. Ja, hur känns detta, chefen? Jo, det känns bra som alltid. Första maj är en fantastisk tid. Går och blir anfört, menar jag nu? Nej, anfört blir man inte utav detta. Det blir bara så roligt. Så. Bara nöje. Bara nöje. Rent nöje. Deltagare. Jag hälsar er välkomna till 2015 års första majmöte. Vi börjar med att sjunga Arbetets söner. Arbetets söner, struven, det är
sol. Ur den förnedrande träldomens skrift upp till en hedrande ädelbedrift. Boken med påskriften med orsakan länger oss nedtryckt i mörker och ner. Du får dra ner lite. Du måste dra ner. Jag är en kvinna med stark röst. Ja. Okej, det är jätteroligt att få vara hos er här i Borås. Man vaknade här i morse och man hör medierna, det talas oerhört mycket om opinionsmätningar. Det ska vara ras för socialdemokratin, det går dåligt i opinionen, ältar medierna nu. När Thomas Eneroth och jag, Thomas som ska tala efter mig, när vi var unga och var med i SSU så var det också dåliga opinionssiffror i början på 90-talet. Då tryckte vi upp en t-shirt där det stod, vem fan är Sifo? Och jag tror att det är det vi ska se nu, vi bryr oss inte om opinioner, vi bryr oss om verklighet och politik. Politikern Odd Engström, han arbetade en gång i tiden som budgetchef på Finansdepartementet. Och plötsligt så skjuts statsminister Olof Palme till döds på Sveavägen i Stockholm. Och Engström hamnar då i det nattsvartaste svarta och blir sjukskriven. Men sen när han kommer tillbaka och börjar jobba i regeringskansliet igen så sätter han som rubrik för den kommande budgetpropositionen. Den kallar han för På livets sida. Jag tror att vi måste se på politiken som just att ställa sig på livets sida. Mot hatet och våldet, mot rädslan och inskränktheten, mot orättvisornas destruktivitet. För socialdemokratins styrka har varit att den alltid har förmått människor att tro på livet, tro på framtiden, tro att en annan värld är möjlig. Och jag tror att våren, det är längtan men inte saknad. Och just där är också politikens uppgift. Det är själva den socialdemokratiska essensen att bygga politik på längtan, inte saknad. Längtan blickar framåt, den vill framtid, den andas hopp. Medan saknaden blickar bakåt, den blir lätt bitter och tänker, varför är det inte som det alltid har varit förr? Men nu våras det för politiken. Och här går egentligen skiljelinjen mellan de som tror faktiskt att vi kan bestämma vår framtid och de som bara förlitar sig på ödet eller marknaden. I takt med den här marknadifieringen av samhället så har ju också individualiseringen ökat. Alltså drömmen om ett bättre samhälle blev drömmen om en bättre individ. Vi har sett det nu under de 8 åren av regeringen Reinfeldt, hur pressen på den enskilda har ökat. Arbetslösheten skulle coachas bort, för allt var ju individens fel. A-kassa, socialförsäkringarna, sjukförsäkringen, det var bidrag som befrämjade lathet och därför skulle nedmonteras. Ja, det som tidigare sågs som samhällsmisslyckande blev nu individens misslyckande och problem. Av nyliberal övertro och ultraindividualism så mår ju individen sämre än någonsin. Alltså idén om den självständiga individen, det är en fantastisk idé som arbetarrörelsen drev fram tillsammans med andra folkrörelser i början av 1900-talet. Om myndigblivandet av människan. Kräv din rätt, gör din plikt. Men av den idén om den självständiga individen så har det kommit att bli den ensamma, övergivna, hårt pressade människan. Och vi ser det i larmrapporterna om att både den fysiska och psykiska ohälsan ökar.
Dagens Arbete som jag är chefredaktör för, vi skriver mycket om vad som händer på dagens arbetsmarknad. Det nya otrygga arbetslivet, de osäkra anställningarna, bemanningsjobben, de dåliga arbetsmiljöerna, lönedumpingen, ja hur människor utnyttjas till bristningsgränsen. Dödsolyckorna, arbetsplatsolyckorna har ökat på senare år. Bara förra året var det 53 människor i Sverige som dog på sina jobb. Bara det första kvartalet i år så är det 8 människor som har dött på sina jobb. Och de flesta är unga människor, många är med invandrarbakgrund, för de får de sämsta jobben, de får de mest osäkra jobben. Vi håller på att få en återgång till 20-talets ovärdiga kaos med daglönare, strejkbryterier och arbetsgivarcynism. Ja, arbetaren kanske inte står där med mössan i hand längre, men väl med mobiltelefonen väntandes på att arbetsgivaren ska ringa in honom eller henne för några timmars jobb. Det här är ovärdigt ett välfärdsland som Sverige. Och nedmonteringen av sjukförsäkring och a-kassa, det är ovärdigt också det. För det ledde folk in i socialbidragsberoende. Det förvandlade arbetsförmedlingen till någon sorts socialkontor som mer ägnar sig åt att kontrollera människor istället för att rusta människor för nya jobb. Ja, under regeringen Reinfeldt så havererade arbetsmarknadspolitiken. Och nu återstår för regeringen Löfven ett stort restaureringsarbete. För den där märkliga arbetslinjen, den visade sig vara otrygghetslinjen. Men kamrater, nu våras det för en aktiv arbetsmarknadspolitik. Ja kamrater, det våras inte bara för politiken utan också för viet. För den ensamma, hårt pressade människan längtar sammanhang. Men socialdemokratin är en samhällsbyggare och som sådan måste den nu återupprätta idén om samhällsmedborgarskapet, om solidaritetens samhälle och medborgarskapets idé, för den ensamma människan längtar sammanhang. Fascismen har alltid sett arbetarrörelsen och socialdemokratin som sin värsta fiende. Och nu splittrar den återigen arbetsplatserna. Nu försvagar den återigen fackföreningar och river sönder demokratier. Och det är verkligen hög tid att vi nu kommer med ett alternativt svar. Att vi återupprättar medborgarskapstanken. Det där sunda viet som motvikt till de grumliga idéerna om etnicitet och nationalism. Socialdemokratin måste bli den demokratirörelse som kan förvandla saknaden till längtan efter ett annat samhälle. Förvandla misstron till ett hopp om att ett solidariskt samhälle trots allt är möjligt. Och kamrater, politik är att vilja. Samhället är vårt gemensamma ansvar. Ja, vår strid är rätten och rättfärdigheten. Vår kall är livslusten och skaparviljan. För framtiden tillhör oss. Så kom kamrater, vi ställer oss på livets sida. Tack! Jag hörde nu att Kristdemokraterna i Uppsala och Moderaterna på något annat ställe hade evenemang och demonstrationer nu också på 1 maj. Det är väl helt okej att man demonstrerar. Men allvarligt talat, kan inte de hålla sig på det som är borgerlighetens egna högtidsdag på 1 april? Jag kommer idag tala om vad som faktiskt har hänt i Sverige under det här händelserika året. Jag tänker prata om ideologi och värderingar, för det är i grunden det som avgör den politiska kampen i Sverige idag. Jag tänker dessutom under den här anförandet nämna Anders Borg, kosläpp och järnrör, så ni vet lite vad som väntar. Låt oss först konstatera att alliansen förlorade valet. Att svenska folket var evigt trötta på firma Reinfeldt och Borg. Att de var trötta på en politik som i 8 års tid hade lett till kraftigt ökade klyftor i samhället. De var trötta på en politik som hade lett till massarbetslöshet.
De var trötta på en regering som aldrig tog ansvar för gemensamma samhällsinvesteringar, vare sig i utbildning, infrastruktur, bostadsbyggande, utan tvärtom enbart litade sig till att marknaden på något magiskt sätt skulle lösa det här. Jag tror att många som valde bort alliansen också var trötta på en politik där den som blev arbetslös eller sjuk fick stå där alldeles ensam, utan ekonomiskt skyddsnät, utan rehabilitering, utan omställningsinsatser. 90 000 personer utförsäkrades från sjukskrivningen under alliansens 8 år. Och resultatet ser vi. Resultatet av politiken 8 år med alliansen, det är ett Sverige med massarbetslöshet, med rekordhög ungdomsarbetslöshet, med en långtidsarbetslöshet som biter sig fast. Och det är Sverige som efter 150 miljarder i skattesänkningar till de som har haft det bäst, nu har ett historiskt högt budgetunderskott. Eftersom Anders Borg lånade 12 miljoner kronor om dagen för att finansiera skattesänkningar som vare sig skapade jobb utan bara stora hål i statens budget och stora klyftor i samhället. För mina vänner, jag är otålig. Inte bara för att det måste vara påtagligt att vi 2018 ska ha förändrat Sverige i en mer rättvis riktning. Inte bara för att jag vill att Sverige 2018 ska vara ett land fullt av byggkranar till bostäder, fullt av vägbyggen och järnvägsbyggen, fullt av entusiasm och engagemang för att bygga ett rättvist och starkare Sverige. Jag tycker också det här är oerhört viktigt för att för varje dag som går förlorad i kampen för att pressa tillbaka arbetslösheten så ökar ju risken för att människor tappar hoppet och börjar vända sig till antipolitiken. Därför har vi bråttom, mina vänner. Så på riksdagens bord nu så ligger det tydliga förslag om en stor satsning på skolan. Med fler lärare i skolan, med mindre klasser. Det är en miljardsatsning som innebär att elever, barn och ungdomar nu ska få den hjälp de så väl behöver. Inte genom att låta föräldrar försöka köpa läxhjälp via RUT, utan tvärtom genom att de ska ha rätten till stöd och hjälp i skolan. Lärare ska ha rätten till att ha ytterligare kollegor. Det ska finnas fler specialpedagoger, fler speciallärare. Man ska få tid som lärare att vara lärare. Låt proffsen vara proffs. Minska den administrativa bördan. Det här är vårt löfte till alla de som bor i går i skolan, alla de som jobbar i skolan. Vi tänker sätta skolan främst. Det är den viktigaste starten vi kan ge landets barn och ungdomar. Det är dags att ta bort en sak som gör att Sverige är unikt, och jag talar naturligtvis om pensionärsskatten. När den borgerliga regeringen införde jobbskatteavdraget och därmed också en orättvis beskattning för landets pensionärer, då gjorde man Sverige unikt. Inget land i världen låter pensionärer betala högre skatt än löntagare. Pension är ju uppskjuten lön. Det ska vara lika beskattning. Jag har också berättat om hur Stefan Löfven i sin regeringsförklaring är tydlig med att lägsta arbetslösheten till EU 2020, med satsningar på skolan, jämställdheten, välfärden, vilket ansvar vi ska ta för flyktingmottagandet. Men vi ska komma ihåg, det är faktiskt bara 8 månader sedan vi hade ett val. Det är klart att det varit en turbulent start. Det är klart att det kommer att ta tid innan alla de här reformerna ordentligt får fäste och får resultat. Men jag kan lova er, det här är bara början. Vi kan vända ett lands utveckling. Vi har gjort det förr. Vi rensade upp efter den förra krisen i början på 90-talet och vände Sveriges utveckling. Vi kan det. Vi kan vända utvecklingen på ett sätt som gör att alla människor känner att man också kan få vara med och bidra. Men vi måste ha en målmedvetenhet att jobben kommer först. Inget annat. Utan jobben kan vi glömma det andra. Jobben kommer först. Vi måste ha disciplin att hålla koll på statsfinanserna. Ta ansvar för den ekonomiska utvecklingen. Men vi måste framförallt, kära vänner, på 1 maj ha ett stort rött hjärta. En empati, en solidaritet, en obändig tro på människors vilja. Både till arbete, till kunskap och till ansvar. För politik, precis som Olof Palme sa, det är faktiskt att vilja. Vi ses på barrikaderna, kamrater. Tack för det.